den stora tunnelbåten, stora kanonen tunnelbåten. Ja, va? Har Jocke den i Stockholm eller? Nej, nej. Ja, men det är inte den stora kanonen då på den. Nej, den är vidvinklad objektiv. Jag kan inte använda det här. Jag har inte rätt objektiv till den med mig. Jag vill se ett mål här nu. Spelarna har precis spelat. Jag fick med en på tiden.